Tjenare! Idag blir det väl egentligen inget speciellt med båten eller någonting. Så jag hade bara tänkt visa lite beten som jag har köpt. Inte några många, men bara några stycken som jag tror väldigt mycket på. Och så sen på slutet så tänkte jag kolla med alla er där hur fan jag ska fixa en giveaway. För jag har ingen aning om sånt. Jag tänkte göra giveawayen på Instagram. För jag tror det blir enklast. För YouTube har så jävla mycket regler. Så jag vet inte. Men vi kan då i alla fall börja. Med. Ena. Jag har inte öppnat den. Och här är en stund sedan jag fick den. Ska vi se. Faktiskt en. Vanlig Buster Jerk egentligen. Eller vanlig, här har vi inte alls. Fischeko, om ni vet. Det är en nättidning. Jan Olsson driver hon. Han har gjort en serie som heter Fyra små rätter av Buster Jerken. Och jag fick av han för. Och så var det förra hösten fick jag en kaffesump, heter färgen så att säga. Och riktigt giftig. Och de har då i denna serie fyra små rätter så har de lingonsylt, ärtsoppa, blodpudding och kaffesump. Och kaffesumpen har jag, men nu hittar jag inte han ligger i någon låda någonstans. Men nu har jag fått hem, och här är en handmade känns det som, han är lite mer tjockare i färg och lack på och sånt där. Men nu kom de direkt från Strikebro i de här färgerna. Och här är då lingonsylt. Han kommer att bli riktigt giftig. Det tror jag. För ni som tycker om Buster Jerk och Buster Jerk och lite rött och vitt. Sen har jag en till Buster Jerk. Och det är från Jaktia i Umeå. De har rödingen. Han ser lite rosa ut i kameran för mig, men kanske är röd. Han är röd i alla fall. Det ljusare röd. Den där kommer att bli het. Oj, ursäkta. Och sen fortsätter vi med Jaktia i Umeå. Big Shad Giant. Röding. Big Shad Junior. Röding. Här kommer att bli magiskt. Ni som fiskar i rödingsvatten ibland. Det kommer att bli hett. Det var egentligen de betena som jag är mest lyrisk över. Som jag tror på riktigt mycket till sommaren. De blir kul. Och vill ni då gå in och kolla på Jaktias prylar så är det ju Jaktia Ume. Rödingen där. Och på fyra små rätter. Då kik ni in på Fischekos hemsida. De har säkert en länk till custombaits.se. Och där kan ni köpa dem i alla fall ifall ni är sugna på något sånt. Men jag tror att de här fyra små rätterna är nog ganska begränsade upplaga. Så att vill man vara med på det så gäller att vara med. Jag har en del, hel del andra beten också som jag inte hunnit använda som jag har fått nu i vinter. Som jag ser fram emot att köra med. Bland annat 13 Fishings, vad är det, Banff han heter. Nu ides jag inte gå och leta åt dem för det var så fullt där. Men sök på den så han ser het ut. Lite braxaktig. Det är lördag för övrigt. En öl och en etta. Så var väl egentligen det jag hade för med betena. Men då är det så här.
Jag har för avsikt att göra någon giveaway som jag nämnde i början där, och då vill jag gärna göra han på Instagram, för det verkar som att YouTube-reglerna är tjorvigare. Och därför vill jag ha då bli på Instagram helt enkelt. Och jag hade tänkt visa upp vad giveawayen är, så att säga, det jag tänker bort. Jag har så jäkla mycket beten och ja, trippel på tusen och allting. Så då tänkte jag att då kan jag lika gärna ge bort någonting. Och jag vill göra det så enkelt som möjligt, men det finns ju en hel del regler på Instagram man måste följa också, verkar som. Men om det är någon som vet, av er som vet någonting om giveaways och sånt där, vad man ska tänka på, och speciellt när det gäller hur man väljer ut någon vinnare. Och jag har sett att det finns en del sådana random grejer, appar, och jag kommer nog gå in på en sån. Men jag har ju lite koll på att här, gilla, dela, tagga, sånt är ju koll på, men just man ska ju ändå välja en också på korrekt sätt. Så är det någon som har någon idé på någon bra sån ställe, så får ni gärna höra av. Men jag hade i alla fall tänkt visa vad giveawayen är, och han är inte så jävla dålig egentligen, för att nu har jag räknat lågt på priserna. Det är ungefär värt 900 spänn till 1000 lapp. Så jag hade blivit glad att vinna här i alla fall. Men som sagt, jag visar upp honom nu. Här då beten det handlar om. Och första betet som jag visar upp är utan krokar. Och här är en betesbyggare, Maskinicke, om ni har koll på han. Sök på han på Instagram, så om ni ser jerkbait slideraktig grej. De här går för jävla bra, och de är inte gratis. Kolla den. Sen har vi ett gummibete från Bonnie Baits. Två beten. Jag ska lägga upp de här, får vi en bild på alla sen kanske. Och så har vi ett eller en Scout Chad 20, Söders egna. Och så har vi Ricky the Roach, en 18 cm Fire Perch. Här är alltså beten jag gillar också, som jag lottar ut. Och så har vi Pigshed Junior. Den färgen. De är andra upp och ner, men de är blå. Och lite glitter i. Och så kommer här den från Jaktia. Pigshed Junior Rödingen. Vad vill ni ha? Och så en Miura Smaus Mini. Gul, svart. Lite halvmotor oil. Och så en sista grejen. Här är en riktig Miura Smaus. En stor pinne. Så är de grejerna jag har. Men som sagt, jag kommer att komma på Instagram och inte på tuben. Så ja, hör av er om ni har några idéer på någon bra randomizer grej så att säga till vinnare. Nej, men då hade jag nog mer än så, och
Är det någon ni vill vinna här inne så håll utkik på Instagram och följ med där. Får vi se, nästa vecka tror jag faktiskt att jag ska kanske hinna mixa lite med båten. Vi får se om det är någonting jag kommer att filma, för att jag har så mycket något kvar att göra. Men börja sätta ihop lite små grejer fram till våren. Ett tag kvar, men det närmar sig. Så håll utkik på Instagram, hör av er om ni vet någonting om såna här giveaways, vad jag ska tänka på, och så syns vi nästa vecka.